Ja, då är den sista träningsveckan avslutad innan semestern, innan det är dags för spelarna att gå på is den 5 augusti. Stefan Henriksson har många av er sett, men vi har en ny bekantskap också. Susanne Lindqvist, du får berätta lite om vem du är. Ja, kommer från Ängelholm, Skåne. Idrottsskadeterapeut. Och kommer att, vem är jag? Jobbat med hockey, superettan, fotboll. Under 15 års period. Det är väl det som finns att berätta om mig här. Vilken klubb var det i då? Jag har varit lite olika klubbar. Superettan var Ängelholms FF. Jobbat lite med fristående hockeyklubbar. Spelare som har kommit. Och Susse kommer alltså att ta över Hans Sinders arbete som han har slutat här i föreningen. Vad var det som fick dig att hoppa på det här med att komma upp till Mora? Från Skåne? Säg det. Ingen aning. Skogen, myggen. Jag vet inte, jag har precis varit ute här och fått känna på det. Nej, men det kändes bra. Jag fick en förfrågan och jag var här uppe faktiskt med isländska hockeylandslaget på en kamp i våras och fick kontakt med Jeremy och Peter. Fick en förfrågan och fick lite tid på mig att tänka på det. Jag kände in omgivningen och efter lite samtal så tyckte jag att det här hoppar jag på. Ett äventyr. Stefan, kan inte du berätta lite om hur ni kommer att samarbeta? Ja, vi kommer ju jobba ungefär som vi gjort tidigare. Susanne är ju ansvarig för alltså, den biten vad gäller massage och skador och sånt. Och tar alltid beslut först och liksom vad som ska göras. Och sen kommer hon att slussa vidare sen när killarna är aktuellt att gå över liksom i annan fysträning. Då. Men när det gäller rehabsalet är det ju alltid Susanne som bestämmer i början. Vad har du fått för intryck då av klubben den här veckan, som den här sista träningsveckan? Bra, jättetrevliga människor. Det är goda människor att ha att göra med. Lite dialektalt för att försöka vänja mig. Många olika dialekter. Verkar vara en härlig omgivning. Alltså, nej, blivit väl bemött. Så det kommer säkert inte vara något problem. Trivas här. Vi är otroligt nyfikna på hur den här träningsveckan har gått då. Vad har ni gjort? Det har gått jättebra. Vi körde igång i måndags då. Då var det tester både förmiddag och eftermiddag. Där vi på förmiddagen körde styrketester, frivändningar, benböj och vi körde ett hopptest där man kallas för vertikalhopp. Och på eftermiddagen körde vi sprint, vi körde stående femsteg och vi sprang Cooper, test 3000 meter. Sen igår så var det jiu-jitsu på förmiddagen och sen var det innebandy på eftermiddagen. Nu har vi precis varit uppe i Hemmets skidstörn och kört intervaller och backlöpning. Ja, vi tittar lite på när spelarna var på Mora Budeklubb. Ett litet inslag om hur det ser ut på Mora Budoklubb. Vilken aktivitet tror ni var mest uppskattad den här gången? Jag tror nog det var det när vi var på Budoklubben och körde med Ulf där. Det tror jag.
Ja, jag måste instämma. Det var många goa skratt och det är alltid roligt att göra någonting annat än det vanliga. Och du vet, det blir lite krama, lite hålla om och komma nära och lite sådär. Det behövs sitt lag. Man behöver ha den biten och bryta barriärer. Och det är många nya spelare som... Det är mycket lossna. Och det är goa skratt som sagt. Det förlöser alltid. Mm. Det tror jag var uppskattat. Om vi sammanfattar alla de här tre träningsveckorna som har varit nu under våren då. Vad tror ni då? Ja, det ser rakt igenom jättebra ut tycker jag. Nu är inte alla på plats då, men... Vad hade vi nu? 16 stycken här den här veckan och körde. Så att, jag tycker det ser jättebra ut. Alla har gått framåt. När vi tittar på testresultaten så är det stor förbättring mot förra gången vi körde testerna. Då. Så att killarna sköter träningen jättebra. Det gör de verkligen. Ja, hur ser upplägget ut nu inför för augusti? Är det bara semester för killarna nu eller? Nej, absolut inte. Självklart så har de ju rätt att ta någon vecka liksom lite lugnare då. Några ska veta att ska åka utomlands och sådär. De kommer ju träna dit de åker också, men det är kanske inte två pass om dagen och sådär. Men de har program allihopa och vet vad de ska göra, så att det är absolut inget ligga på soffan och lata sig de här veckorna, utan de kommer köra på bra. Och sen när spelarna har gått på is då, berätta lite om hur träningsupplägget ser ut i augusti månad också. Ja, vi kommer köra fys parallellt med isen hela tiden då. Exakt hur schemat ser ut då, men det vet jag inte, men 4-5 pass i veckan kommer det vara fys då. Ibland före isen, ibland efter ispasset och ibland är det ett separat fyspass. Om det har varit på is på förmiddagen så kanske ett fyspass på eftermiddagen. Och så kommer det se ut i stort sett hela augusti då. Så att vi släpper ju inte det helt, men vi går ju ner mot vad vi har gjort nu innan då, i antal pass i veckan. Och sen när den serien drar igång så håller vi i fysen hela tiden också, men då minskar det ytterligare också. Då bygger det mer av att killar måste lära sig att ta eget ansvar också. Då kanske vi har ett par gånger i veckan gemensamt med hela laget. Men sen finns det alltid möjlighet att peta in och eget här och där och sådär. Så de bygger på eget ansvar väldigt mycket också då. Ihop med att de pratar med Susanne och mig då, om att få hjälp med upplägg och sådär. Ett stort tack för den här rapporten om den sista träningsveckan innan det är dags att gå på is den 5 augusti. Välkommen hit också, Susse. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.